Maria Rydqvist, snabbast av svenskorna idag. Berätta om det här loppet. Ja, det känns ju jätteskönt att man har gjort det här nu och klarat av den här tuffa backen. Det är första gången som jag åker och man har ju sett på TV, men man visste inte hur det skulle vara i verkligheten. Hur var det då? Ja, alltså det var ju jättejobbigt och tufft, men man har ju hört så mycket om backen så att kanske att man har målat upp en bild av att det är ännu värre än det är, tycker jag nog. Så när du väl körde den, hur visade sig den vara? Alltså det är ju väldigt brant i vissa partier, men sen bryts det av med lite kurvor och portar och så här. Det är väldigt skönt så att man får ändå lite vila emellanåt. Och sen gäller det att ta 100 meter i taget och liksom inte tänka på hur långt det är kvar. Du födde barn i somras. Vad säger du om den här comebacken som du gör? Ja, det har gått väldigt fort att komma tillbaka. Så ja, det har varit en otroligt bra säsong hittills. Så jag kan bara njuta.